från och med nu måste du visa din väg. Och den första kommer bli den sista, kommer bli från och med nu. Som korsat på TV-tornet, som koppar på taken i april. En tonkållinje som är på miljoner. Från och med nu, rakt fram emot solen. Rakt fram emot solen. Oh.